Det har blivit dags att återvända till Resident Evil Biohazard som en del i att ni var så duktiga på att skänka pengar under barncancerfonderinsamlingen i mellan dagarna, så var ett av delmålen att jag dels skulle raka av skägget, det är som tur tillbaks, men också att jag skulle återvända till Resident Evil i VR. Ja, det vill bara sätta igång helt enkelt. Jag hoppar in någonstans mitt in i spelet. Jag vet faktiskt inte vart den här sparfilen kommer ifrån. Så jag har ingen aning om vad som kommer att hända. Förra gången spelade jag från början. Man gick ut till den här stugan och grejer. Så det här kommer bli otrevligt på alla sätt och vis. Continue story. Alltså, fy fan. Jag är rädd redan nu. Alltså den som lägger handen på mig när jag är inne i den här VR-världen kommer jag yxmörda. Står i ett rum. Jag har en hagelbak i alla fall. Jag kan ladda om den. Det känns tryggt i alla fall att jag har ett vapen. Jag kan skjuta på saker. Jag tror det var någon som gick. Det var jag som gick. Nej, men det är väl bra att gå ut. Då är den knakar. Alltså det är vidriga jävla miljöer. Ja. Då är den stängdes bakom mig. Fy fan. Är det jag som andas eller någon som andas? Där, jag är jättesugen på grejer till verkligen. Så jag känner mig genast inte så jävla trygg med den hagelbaken i handen. Alltså förra gången jag spelade började från början och då visste man att det kanske var ett lugnt intro i alla fall. Men nu kan det ju hända precis vad som helst, när som helst. Alltså skulle det vara som i Resident Evil 1 att det hoppar in hundar genom... Sa någon något? Att det hoppar in hundar genom fönstren och då skulle jag... Jag skulle helt ärligt kasta av mig headset och gå härifrån. Åh! Vad mysigt! Massa geck på vägen. Hej! Fan, jag har så mycket ståpäls nu just nu så att det är... Jag menar, det här med dörrarna stängs bakom, men det är fan inte okej, alltså. Det är inte okej. Shit, alltså. Jag vet inte om ni hörde det, Steven, men var någon som antingen knackade på dörren eller i väggen bara för att jävlas. Fy fan, jag ska gå ut och prygla de jävlarna sen. Helvetes jävla idioter. Så jag känner mig som 7 år gammal igen när man var på min första liksom spökvandring på Kollo. Jag var livrädd, jag vägrade gå på spök. Grej sen, vad fan är det där för någonting? Shoot me. Nej tack. Jag kommer inte slösa mina 4 skott på en jävla bobblehead alltså. Hej! Nej. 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 Vi får tillbaka den, lovar. Broken shotgun. Det där borde jag ha fattat, det där såg ju alldeles för jävla smart ut. Åh gud, jag står och spänner mig så mycket alltså, det är så sjukt obehagligt. Åh, det är så obehagligt. Tyst. Inga labiala äten, tack. Det är så svårt att avgöra om det är jag själv som gör ljuden eller någon annan. Åh, badrum. Åh, gud vad äckligt. Alltså det här spelet är så vidrigt. Åh, rör inte på dig.
familjespel. Visrum. I'm tired of chasing all these shit that's around the yard. Next time one of these our guests runs away, hide the dog at least so they can't get out of the house. Let's hide them like this. Living room, grandfather clock, the book in the recreation room, the dissection room in the basement. Alltså jag vill inte gå in i det trånga utrymmet. Men det känns som att jag blir mer och mer tvungen. Jag har inte varit här borta för sig. Fredagsmys. Ja, nere i garaget. Vilken bra idé. Nej, tack. Female 50s meaty saute. Male 30s lean gumbo. Jo, så att... Tror du att de är kannibaler? Ja, oh, här är en liten lucka i golvet. Ja, vilken bra idé. Nej, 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 nej. Åh, oh, oh, gud vad äckligt. You don't have enough space. Okej. Okay. Oh, oh yeah. Det var ju dumt. Ja, fan så. Varför sticker min hand ut från ingenstans för? Blue dog cell, okej. Okay. Då har vi ett hundhuvud. Det där lär ju inte alls att trigga något litet skript någonstans att det blir otryggt. Inte alls, nej nej. Fy fan, okej. Okay. Recreation room. Vad stod det mer? Book in the room, fixat living room, grandfather clock, the dissection room in the basement. Basement och living room. Okej. Okay. Här skulle det kunna vara ett living... Hej! Room. Om man nu har en toalett i sitt living room. Den här familjen är inte speciellt... Nej, jag får väl gå ner här då. Such freshness. Ja, längre ner kan man gå. Vilken fest. Ja, ja. Lägger du mig i sig. Alltså, när den här kroppen hoppar upp nu så kommer jag... Jag vet inte bara när dörren stängas så jag slipper höra dig bakom mig. Peckel överallt. Okej. Ja, men här står jag. Fy fan.
lägga på mig lite stuff kanske. Vad tog hundhuvudvägen? Allvarligt. Och sen är det lite igen. Nej men vad fan. Åh gud. Så jag skulle ner från den här halvtrappan alltså. Åh. Jag försökte ju liksom undvika att gå åt det hållet. För jag tänkte att här är borta i han, pappan. Han, jag vill inte träffa honom. Alltså, att få stuff gratis sådär, precis innan en stor dörr, säger ju mig att det kommer hända någonting här inne. Okej. 27 000 till barncancerfonden. Då kör vi. Oh, motherfucker. Hur jävla ska du... Okej. Nej tack. Jag tror jag sticker nu. Jag har inga mer vapen. You are dead. Ja, jo. Fy fan. Vad kul. Don't need to use that right now. Nej, men jag...
Hej, hej! Men sluta! Så ja. Ja, ah, så ja. Du dör. Ja. Du dör. Yes. Ett sista försök. You died. Jag har väl... Det känns som att jag har... tagit mig igenom i alla fall en timmes Resident Evil 7 i VR. Och att det är någonstans får vara godkänt. Fy fan, det var inte kul någonstans kan jag säga. Men tack återigen för alla stora donationer till Barncancerfonden i mellandagarna där. Det värmer oss otroligt mycket. Ja, vi ses så tror jag. Hej då!